kompisar och god morgon. Klockan är 5:48 och jag ska morgonfodra. Vi har ett gäng hungriga hästar här. Det hela gården ska fodras, så att det tar en liten stund. Om 45 minuter så ska jag träna också, för att jag behöver hinna fodra och fixa Havre. Jag älskar fodra, jag älskar kraftfoder. Så jag går runt och bara, åh, vad är det nästa kraftfoder? Vad är det nästa kraftfoder? Är det trött? Jag gäspade precis. Oh, helt sött. Så nu kör vi igång. Få honom att slappna av. Där är jag, jättebra Lin. Jo, så nu är det ett tag senare. Senast vi såg så var klockan typ 10:06 och nu är hon ju typ 10:08. Så att jag ska åka till jobbet. Är det sista dagen innan semestern. Jag är så taggad. Och eftermiddag, jag har hunnit mocka boxen. Och i eftermiddag så ska jag mocka hage. Och smörja lite tänkte jag inför tävlingen. För att imorgon tänkte jag att han ska vila. Här är Havre. Han får det som var kvar frukosten. Och att han har börjat få hage. För att, ja. Ni kan ju titta. Bortse nu från allt bajs jag har mockat. Det är ju inte, det är inte mycket gräs liksom. Och nu är han intresserad av det förr, så vill han inte ha dem för månader sedan. Så då fick jag ingenting, men nu äter han inte det. Så då får han det. Så nu ska jag åka och jobba. Så, nu är klockan 3 kanske. Och min lugg har delat sig. Fint. Men gud. Och jag har 7 veckors sommarlov framför mig. Yay! Låt oss fira! Jag firar det med att göra färdigt, för han är inte morse. Jag har skadat lite vatten, så det här är kraft. Om åka hagen. Men jag har sommarlov. Alltså man blir bara tröttare av att säga att man har sommarlov. Så jag trött var jag inte innan jag sa det. Det är som att kroppen bara slappnar av. Så att nu är det sommarlov. Nu är jag tillbaka där vi började. Eller nej. Jo. Där jag sa att nu ska jag gå och jobba i alla fall. Och här står Havi. Han har inte ätit upp sitt hön, vilket jag tycker faktiskt är bra. För då går han och äter lite hö, sen äter lite gräs och så kan han äta lite hö. Vilket gör att han kan äta hö under flera timmar av dagen. Så att nu har han lite hö. Sen går han och betar lite på vad det nu är han betar på. Sen först han får en massa blommor som han inte vill ha. Hur är det med dig idag? Du har ingen flygluva på dig idag. Oj, det var konstigt att det kom fram. Men du har ingen flygluva på dig idag. Vet du vad har vi? Är vi lediga? Ja, till augusti. Till den 8 augusti är vi lediga. Så. Skönt. Ja, vill du säga någonting till vloggen? Nej. Han var tyst. Så. Nu, oj, nu är vi klara. Det blir fint i hagen. Och det tror jag har ledigt så att jag kan mocka efter. Jag brukar försöka mocka igång hagen, men nu har jag gått. Och kärran är överfull, för att jag orkar inte gå 2 gånger. Och då tänker jag att då hoppar jag hellre i den. Så nu ska jag se hur mycket jag tappar på vägen. Så vanligtvis brukar jag ta kärran och havet samtidigt. Men nu kommer jag tappa så mycket, så att nu ska vi gå till Roma. Roma i stallet. Va? Det brinner någonstans. Havet brinner inte. Han har inte heller panik av att det brinner. Jag går ner och kollar. Bränd uppdatering. Det ryker fortfarande och det luktar ju inte särskilt gott, kan jag säga. Det luktar väldigt mycket rök, men nu har det tagit typ 20 minuter. Så att vi får ju hoppas verkligen att det är under kontroll. Det känns ju inte så läskigt ändå när det är så torrt ute att det börjar brinna, för det ska ju sprida sig så fort. Men allting här, det är ju bara torrt gräs, det brinner ju som fnösk. Men än så länge ser det ju bättre ut, jag vet inte om ni ser någonting där. Även om det syns han nu, att han har fått glasögon. Han är helt ljus över sina ögon.
blivit jättesur blekt på ögonen. Födelsedagsbarnet! Stirre och Fia fyller på samma dag. Idag blir Stirre 14 och Fia 12. Hur känns det att vara 14? 40 Stirre. Ett år klokare. Ska vi se vad man gör. Vad gör du, Malin? Torkar av min jacka. Tugga han på dig? Nej, han förrustade från. Ja. Och hittade födelsedagspresent. Födelsedagspresent! Oj, Mysteria, du ska inte gå iväg. Jag vill iväg. Det är mina första presenter. Han bara, det vill jag inte ha. Ska du ha? Han bara, nukadå! Vilken vill jag ha först? Ja, det var gott. Morot betyder att du tycker om mig mest. Knäckebröd, Malin mest. Så fint. Ups. Äter du min tomat? Mil, jag har inte ens hunnit plantera ut den. Du sitter där så oskyldigt, men jag har sett dig tugga på den. Criminal. Vi är på väg till bion. Inte för att se på bio, utan för att köpa popcorn. Jag kan inte vara den enda människan i den här världen som älskar biopopcorn. Alltså, jag går ibland på bio för att jag ska få äta popcorn. Så nu ska vi åka till bion, köpa popcorn och hem. När jag är till vis som är dom, upp i himlen, fall och stjärnor. Ner på jorden, fall och stjärnor. Och här mitt mellan, fall och bland oss. Längdning stanna, här i hel och upp i himlen. Det är något. Härligt inpackat så att jag inte, om jag behöver, om det blir någon bromsning, så att inte allting går ut. Guld. Det är en rolig sak. Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully. För er som inte vet, så är lärare, har en andra klass nu, de blir ju 3 år nu till hösten. Och Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully. Och jag har en klass och har insett att när jag står och babblar, Bluetooth vilket mode. The Bluetooth device is connected successfully. Och har insett att det här är jag när jag, för jag har en tendens att kunna stå och babbla jättemycket. Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully. Inte för att de inte bryr sig, men för att jag har en tendens säkert av att bla bla bla. Jag tänkte att vi skulle få träffa mina andra djur med den här vän. Det är Tilly, Vali. Detta är Tilly, aka, eller ja, Tullus heter han inte. Han blir 8 i oktober, en gammal kanin. Här är Vali. Ja, det var ju en bra bild av det. Vali! Oj, oj. Det här får man inte ha med i vloggarna. Mil. Väl, han blev 3 augusti. Mina små jordar. Jag tänkte klara att i morse så tränade vi ju GK inför söndagens GK-tävling. Och det är inte riktigt som sport, utan i GK ska det ju vara mer fart. Och det är inte lika mycket fokus på form, inte på min nivå. Så att det var mycket mer, alltså inte bry så mycket om fart, utan att takten är ren. Och öka i galoppen. Så att nu har vi ändrat programmet, som är tölt, skritt, tölt, galopp. Så får vi hoppas att det är bra. Men nu tänkte jag avsluta den här vloggen och faktiskt redigera den. Och följ med på söndag, för då är det ju GK-tävling. Så glöm inte på det här. Tack för att ni tittat. Hej då! Nej, var det Portugal? Själv. Vi har bettat. 5 minuter som jag sa till en, så vinner jag tror Spanien och Robin till Portugal. Ni gjorde Portugal mål. Nej, jag vill inte vinna. Nej. Vad händer här?